2016 fyller Konsumentföreningen Stockholm 100 år. Det vill vi såklart fira med alla våra medlemmar. Därför kommer vi ge er 100 riktigt bra erbjudanden. Bland annat kommer vi ha 2 superdagar här på Skansen. Vi kommer för första gången någonsin ha The Show of Summer. Med musik och fantastiska artister. Och så har vi vår familjedag såklart, som blir större än någonsin. Upps! Vi kommer även ha massa fina erbjudanden på till exempel Tom Tits, Underbara barnmässan, Cosmonova, Nordiska trädgårdar. Och du kommer kunna springa vårt egna lopp och massa andra saker. Dessutom kommer alla våra medlemmar kunna köpa ett 5-dagars skärgårdskort till ett riktigt bra pris. Med kortet kan ni ta er runt i hela vår skärgård. Och som final på vårt 100-årsfirande kommer vi inte ha en Show of Christmas nästa år. Okej, ni kan släppa nu! Vi kommer ha 2 Show of Christmas. Det här är bara några av de saker som kommer ske under 2016 när vi fyller 100 år. För dig som har med mera kort såklart. Alla våra erbjudanden hittar du på vår hemsida eller i din butik. Vi ses!